Johanna heter jag, Johanna Herbertsson, är 25 år, jobbar som ekonomihandläggare på KTH. Trivs väldigt bra med det, trivs väldigt bra med livet i stort. Jag bor nu i Nyköping, har fått en lägenhet i Stockholm, kommer flytta om några veckor, så jag är hur glad som helst. Ja, vad ska man säga egentligen? 30 sekunder är inte mycket tid.